Wagnergruppens ledare Yevgeni Prigozjin omkom under mystiska former när han i augusti förra året var med i en flygkrasch. Det här bara 2 månader efter att han gjort ett väpnat uppror mot Putin och Kreml. I början på juni i år reses ett monument för honom i Sankt Petersburg intill den forne Wagnerledarens grav. Nu har statyn vandaliserats, det rapporterar ryska medier. En film som cirkulerar på sociala medier visar hur någon hällt färg över statyn och placerat en sexleksak i Prigozjins hand.